förlåt att jag är sen idag. 2017 så är det fortfarande så att när man ska resa fysiskt så finns det vissa begränsningar när det snöar. Så att mitt tidsfönster för att spela in en sak idag det hann stänga. Så det blir lite försenat. Jag ber om ursäkt. Å andra sidan så ska vi prata om någonting som går avsevärt mycket fortare. Vi ska återbesöka frågan om artificiell intelligens. Säkert inte för sista gången. Och det är DeepMind igen, alltså den här divisionen inom Alphabet, Googles moderbolag, som gör fantastiska saker om artificiell intelligens. Och mycket av utvecklingen idag det använder man att man tävlar i spel. Schack var ju det första, Go har vi pratat om. Nu håller man på att optimera de här rutinerna på ett fantastiskt sätt. Men innan vi pratar om det så behöver vi bara så återbesöka lite grann hur vi människor lär oss saker och hur vi till exempel blir duktiga schackspelare. Och då är det ju först ett regelverk som vi behöver lära oss. Vi behöver förstå hur pjäserna ska flytta. Och sen sätter vi igång och övar. Och även om vi får lite instruktioner på det strategiska, den strategiska delen av spelet, så är det genom att öva och praktisera och skapa erfarenheter som vi upptäcker vad som funkar och vad som inte funkar, hur vi kan vinna den här matchen. Och själva regelinlärningen går i regel ganska snabbt. Det fanns ett spel en gång i tiden som hette Mastermind som hade den underbara taglinen "A minute to learn, a lifetime to master." Och så är det med de flesta saker som vi försöker göra. Malcolm Gladwell till exempel, han har ju pratat om det här med 10 000 timmar för att bli expert på någonting. Och det är väl så. Alltså, med schack till exempel så är regelverket relativt enkelt att tanka in i huvudet. Men sen när vi då ska bli duktiga på det och kunna utmana en stormästare så måste vi träna. Och det har vi då kunnat konstatera att den artificiella intelligensen gör också. När vi pratade om det här sist så var vi fascinerade över hur den AI som DeepMind hade plockat fram som hette AlphaGo Zero bara behövde träna i 21 dagar för att komma upp på stormästarnivå. Och det som var fräckt där, det var ju att den tränade sig själv. Den hade alltså ingen mänsklig inblandning överhuvudtaget, utan den spelade mot sig själv. Den fick bara regelverket och sen satte den igång och spelade mot sig själv. Och det är radikalt annorlunda mot hur man tidigare har hanterat spel AI, för att då har det ändå handlat om att man har tagit stormästarnas kända partier och så har man tankat in dem och så har den artificiella intelligensen fått en grundplatta av mänsklig intelligens att stå på för att sen börja utvecklas därifrån. Det man gjorde i AlphaGo Zero, det var att man började från noll istället. Alltså ingen mänsklig inblandning överhuvudtaget. Och det betyder att den spelade inte på ett mänskligt sätt heller. Vilket ju var helt fantastiskt, för att de här stormästarna i Go, de kunde titta på de här spelen och konstatera att så där hade jag aldrig kommit på att göra. För det var lite utommänskligt. Och detta var då i våras egentligen, och så snabbspolar vi fram till nu då den 5 december när DeepMind släppte ett nytt forskningspapper om lite nya experiment man har gjort och lite nya studier man har gjort. Och då har man alltså skruvat till det här till en motor som idag heter AlphaZero, och där man i praktiken kan ta samma algoritm, alltså samma AI, och låta den spela schack eller shogi som är en japansk variant på schack eller kinesisk variant på schack eller Go. Det är liksom det är samma motor, så vi börjar närma oss den här generella artificiella intelligensen nu. Men det som är fantastiskt här, det är hur rackaren snabbt det går. På bara 4 timmar så har alltså AlphaZero tränat upp sig själv till en sån nivå att den slår den mest avancerade schackdatorn som finns, Stockfish. Och nu håller då schacknördarna på att diskutera det här. Hade man lagt begränsningar på Stockfish? Har man använt den fulla potentialen där? Jada, jada. Det där kan man diskutera hur mycket som helst. Faktum är att de flesta som begriper sig på det här på riktigt är otroligt fascinerade och nästan förfärade över att det bara tog 4 timmar att komma upp till den nivån. Man kan också konstatera att själva spelmekaniken här, det som händer i datorn när den spelar, är också djupt fascinerande. Jag ska bara se om jag hittar siffrorna här. För AlphaZero, i varje spelögonblick så när den ska fatta ett beslut om vilket drag den ska göra, så utvärderar den ungefär 80 000 positioner i sekunden. Medan Stockfish, den gamla som mästarschackdatorn, utvärderar 70 miljoner positioner i sekunden.
Och då kan man ju tycka att det måste ju vara mycket bättre att utvärdera 70 miljoner positioner i sekunden än 80 000. Men om du lik förbaskat kommer vinnande ut ur det här spelet, så är det ju helt uppenbart att någonting nytt har hänt i algoritmerna, i beräkningarna och i spelmotorn där. Och man lät den alltså spela i schackfallet då, så lät man den spela 100 spel mot Stockfish. Och Alpha Zero vann, ska vi säga här, vann 72 av de partierna. Nej, förlåt. Den vann 28 partier och 72 slutade i remi, alltså i oavgjort. Och Stockfish vann inte ett enda av 100 partier. Och det här är liksom, det här är helt makalöst. För att om vi då jämför det här med när en människa ska bli duktig på någonting. Så för det första så kan vi nu konstatera att även om vi lär oss reglerna fort, så lär sig ju ett AI reglerna mycket snabbare, för det är bara att hälla in dem, eller hur? Och sen när den väl sätter igång och börjar spela och träna sig så här, så kan vi då konstatera här nu helt uppenbart att den samlar erfarenheter och lär sig oerhört mycket snabbare än vad vi gör. Jag var på väg att säga oändligt mycket snabbare, men det får jag inte lov att göra, för att det är klart att det finns en finit ände på det här. Anyway, den lär sig otroligt mycket snabbare än vad vi gör, samlar erfarenheter mycket snabbare. Kom ihåg, du kan jämföra en hel livstid av schackspelande där de allra flesta av oss ändå inte kommer till den nivån att vi kan slå en stormästare, och det finns i sin tur ingen stormästare som kan slå Stockfish. Så på bara 4 timmar här nu så lyckas den alltså från noll träna upp sig till en nivå som är supermänsklig, alltså way beyond vad den duktigaste människan kan åstadkomma på en hel livstid. Och det tredje elementet är då möjligtvis att den kan utföra många fler beräkningar och uträkningar och titta på många fler alternativ än vad vi människor kan göra i varje enskilt ögonblick. Samtidigt som vi då kan konstatera att vi behöver inte den massiva kraften av 70 miljoner beräkningar per sekund, utan redan på 80 000. Jag tror ni förstår att det här är liksom, även om vi sist jag pratade om detta drog ut kurvor och sa att titta här så snabbt det går nu, så har vi med Alpha Zero fått en helt ny bottenplatta att stå på när vi pratar om saker som maskinlärning och i förlängningen då artificiell intelligens, och alldeles strax runt hörnet den generella artificiella intelligensen, när vi kan ta vilket problem som helst egentligen och hälla på en maskin och låta den lära sig det. Inte minst är det ju så här att vi är i ett läge nu där vi kan börja använda den artificiella intelligensen för att bygga nästa generation av algoritmer. För att låta dem använda sitt sätt att lära av explore och exploit, alltså utforska nya vägar och förfina det som redan funkar i ett rasande tempo, och se till att vi får fram ännu bättre algoritmer. Den AI-programmerande AI:n är ju det steget som vi har att klura på nu. Men för dig där hemma så innebär det här att vi på allvar nu måste börja fundera över vad ska vi människor pyssla med. Om allting du gör i din vardag idag bygger på att du 1. Har lärt dig ett regelsätt och 2. Sen förfinat strategierna för att fatta beslut runt ditt yrke eller genomföra olika typer av uppgifter eller till och med skapa konst. Och vi nu ser att det är helt uppenbart att den artificiella intelligensen kommer att klå dig på det området. Vad ska du då göra framöver? Vad kommer att vara din roll? Hur ska vi, mänskligheten, hitta vår roll i det här helt uppenbart förändrade landskapet?